Matchhjälten Magdalena Eriksson, stort grattis. Vad säger du? Men otroligt viktiga 3 poäng. Vi vet hur viktiga alla de här matcherna är och hur viktiga de här vinsterna är. Och, nej, jag tycker vi steppar upp också i andra halvlek och känns mycket, mycket mer stabila. Så att, härlig match och viktiga 3 poäng. Hur är det att spela den här matchen då när ni ändå skapar lägen men får inte in bollen och liksom kan avgöra matchen helt och hållet? Nej, men det är, ibland har vi sådana dagar, ibland så sitter de lägena som vi får. Sån är fotbollen och så är det. Och jag tycker vi kontrollerar matchbilden mycket bättre i andra halvlek. Vi vinner fullt rättvist och det är väldigt tryggt och stabilt där ute, speciellt i slutet av matchen. Så att det känns väldigt bra. Och sen att det bara blir 1-0, det är som det är. Det är 3 poäng och det är det viktigaste. Och målet då? Du flyger fram där och nickar in den där, något som jag har tränat på? Nej, men det är klart att vi tränar väldigt mycket på fasta situationer och vi pratar mycket om det och vi vet att vi är farliga där. Så att, absolut, men jag såg en ganska stor yta på bakre och så var bollen perfekt slagen också. Jag var helt fri, så att det var bra. Sista, vad behöver bli bättre mot Italien? Ja, men första halvlek så pratar vi om, eller vi pratar i halvtid om att vi måste komma tättare på dem och vara lite mer aggressiva och vinna lite mer andra bollar så att vi stoppar dem från att kontra på våra kontringar. Det blev lite för mycket fram och tillbaka i första halvlek och släpper till lite för mycket målchanser. Och det som är positivt är att vi klarar av att ändra på det och kommer ut och är mycket starkare i andra. Tack så mycket.